Sen står vi vi går vidare. Jävla mål. Idrott! Den kroatiska fotbollslandslaget är bra. Ja, just det. Men de kom ganska så bra till EM 2008. Men nu vill jag höra. Jag är lite senil. Jag kommer inte ihåg vilken plats de kom på. Här står det kommer. Fler. De är rätt bra i OS också. Det är tidigt. Jag får det nyss. Så har vi stränder. Stränder. Här i Thailand. Vi tänkte på Kroatien. Vi ser att de har väldigt skönt här nere. Det är ganska mycket berg till det också. Fy fan. Sen är det slut.